Rondo mot Malmö, 7-9. Red Baslid Guif, 3-3. Här kommer Jonsson. Och snacka om att ha vaknat på rätt sida. Hedberg, igen då. Här kommer Rodin. Och Rodin gör sådär. Och det är kvitterat. Här är jag. Oj, oj, oj. Vilken finish. Av Gustafsson där. Punkten den här matchen. Och han sätter. Det var en otroligt snygg sorti på den här matchen. Sebastian Karlsson. Sätter 34. Och Aran Ersan så. Vinnare i det här västkustderbyt. Denna tisdagskväll.